Bland musiker som arbetar med klassisk musik är Nitton Percentinitus. Bland musiker som arbetar med rockmusik har 43% tinnitus. Vilken grupp av musiker har flest med tinnitus? Förklara hur du tänker. Det är svårt att förklara den här därför att vi vet inte hur många som de har. Det fattas. Vad heter den? Viktig information här. Det vet vi inte hur många de har forskat. Så om de har forskat 1000, alltså 1000 musiker, då är det beror på, är det klassisk och sen 1000 till musiker som är rockmusiken. Rock. Seko. Då vet vi att det är de som har tinnitus är mest i rockmusik då. Men det framgår inte i giften, så det är svårt att tala för min del. Det var mitt svar. Jag kan inte svara den frågan, därför jag har inte, det saknas viktig information.